Nej men ho ho ho, välkomna ska ni vara till nästa julkalenderavsnitt och vi idag ska köra en heist i GTA. Det ska vi, jajamän, det har du rätt i Noah. Och vi har lite folk med oss, eller hur? Ja, ingen vill prata. Vi har Leo och Dominik med oss. Ja. Precis som förra gången, helt enkelt. Hur går det för resten av er då? Jag tänkte hitta någon fin outfit här. Bodyguard, lookout, south, lookout, north och buyer. För det är du och jag som går in i Rasmus. Oh, är det det? Ja, du ser ju så snygg ut där nu. Ja, kolla min mustasch, ja, alltså. Fan, god. Då ska vi se. Ska vi i samma bil nu då, eller? Ja, kom med. Du och jag tar den här bilen. Meeting point. Go to the meeting point. Jajamän, då gör vi det. Ja, för mig kommer det ta jättelång tid. Jag har nog den slöaste bilen av oss alla. Wow. Hallå, Hanne. Jag måste också vara här. Du backar rätt, Noah. Aj. Okej. Jag har uppgraderat min... Är det bara jag som gillar SMG mycket mer än... SMG är jättebra. Oj. Okej, kan jag... Fan. Går det inte att så här flytta bilarna så att... Kan du köra min bil? Kan jag flytta någon... Fan. Vi kan inte köra någon bil. Oj. Kör mig. Ja, du väntar på dem nu. Ja, men... Oh, gud. Jag ställer din bil här. Det är... Men det kommer typ komma folk härifrån, så du, det är bra att ha en bil här. Hallå! Ställ min... Du kan ställa min Armored Karuma också. Hej! Oh! Oh. Vilka är det som skjuter? Ringa. Okej. Jag vet att och ringa på The Proof då. Eller vi började, men vi klarade den aldrig. Ja, precis. Men... Doktor Attan. Förlåt. Ja, men... Varför är inte alla på sina positions för? Det jag med. Jo, vi väntar på dem. Bara, står. Jaha, okej. Okay. Är det de som kommer där borta, eller? De som kör mot huset, menar du? Ja, är det de, eller? Ja, det är fan dem. Det är dem. Ja, just det. Nu ska vi snacka lite med dem. You here for the access codes? You main labs? All right. When I get the all clear, we'll give you the codes. Can I get sign off? We need to be sure about that. That bank. That was you, right? Kan man så? Or someone associated to you? What you're getting into right now is a whole... Nu har vi dubbelt någon. Dominik, tror jag. Ja, jag tror det med. Whoops. Ja, där kom de. Pang, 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 pang. Nej, fan, du blir borta, Leo. Det kommer komma. Okay. Ska man bara döda dem? Är det så enkelt, bara döda dem? Åh, helvete. Skjut om ni inte samlar bredvid mig, jag tar dem där. Jag dog. Ah, fy fan. Jag måste ha... inventory... body armor. Den här special carbine är jävligt nice. Jävla fan är det som... Nu får ingen dö, för jag känner att jag håller på att göra det. Ja, cool.
Vi är slut nu. Okej, briefcase. Collect the briefcase. Det kommer fler, det kommer fler. Ska man sticka det? Men ja. Vi har inga... Okej, då... Okej, jag kör den här bilen. Jag har briefcase. Ni får... Ha det så gött, hejdå. Vad fan, var är min armored crew? Era bilar borta, jag sticker med briefcase nu. Ja, men vad fan! Dominic! Ja. Nej! Vi sa precis att du klarat ja. Ah, ja. Vi får pitch köra up. Igen helt enkelt, så får det bli. Ja. Okej, okay. Då kör vi. Boys, jag behöver dra äta lite snabbt. Du hinner inte bara liksom okay. Köra den här? Nej, för pappa ringde nu, så jag behöver dra ner och äta. Okej. Vi kan försöka igen, men Dominic, du får gömma dig för fan. Vi försöker köra. Jag tror han måste följa med vid slutet sen. Där vi är meeting point vid slutet. Ja, så kan det vara. Ja, men det gör väl ingenting. Om jag gömmer mig så kommer jag sen lite senare, så vänta ni på mig. För det går ju inte på tid det här, va? Nej, det ska det inte göra. Då ska vi se. Ja. Du bara står här redo, Noah, och tar emot väskan. Ja. Det är fina grejer. Riktiga businessmän är vi. Jag ställer mig. Fast jag är bodyguard, så du vet inte sett... Kommer de där? Är det dem? Titta, ja, man ska ha den här igen. Ska man skjuta dem nu? Men det är ju inte de som försöker råna. Nej, oss. Nej, jag vet. Men nu, vi kan skjuta dem och sen tar det av väskan, så vinner vi lite tid. Okej, kan vi typ skippa det på något sätt? Ja, jag tänkte det. Nej. Det gick inte. Okej, let's go. Åh, oh, helvete vad svårt man fick i sig. Bakom mig kommer det folk. What the fuck? Vad fan dog jag av? Men i helvete, det går ut av sten. Jävlar, okej. Jag dog. Yes. Det känns som att de kommer från alla håll. Man skulle behöva stå på något... Nej, jag vet inte. Skyddat sätt på något sätt. Måste vi höra på, ja, den här snubben det, igen? Oh, jag orkar. Det är det som är grejen med det. Men köp body armor på kontroll och det på skift. Yes. Men... Nu kommer inte Dominic vara på sin position. Nej, det är sant. Körde vi quick restart eller? Tror det. Tjuff. Oh!
Oof! Rasmus. Du, där sa du att. Get back in position, sa han nu. Det där är fan bästa jag upptäckt idag. I like. Jag gillar bara att göra sådana skud som du gjorde och hoppa av bil. Motorhuva. Får du strength av det där eller? Tror man får lite strength. Vad gör du för något? Bilen ryker nu. Bilen ryker inte alls. Vad säger du för någonting? Okay. The deal was compromised. Just det, det är ju om man väntar för länge så. Ja. Då kan vi inte vänta här just nu.